Ja, då kommer vi till en ytterligare intressant grej och det är järnvägsöverfarter. Nu är denna reglerad, det vill säga finns vägmärken och anvisningar. Det viktiga kring det här är att när den sen intressant körning. För det är naturligtvis så att det blinkar samma sak åt motsatt sida. Eller på motsatta hållet. Ja, skulle det nu vara så olyckligt att du till exempel har fastnat mellan de här bommarna. Då får man ju alltid definiera risker och så vidare. Skulle det vara riktigt livsfarligt, ja då är det att hoppa ut ur bilen och sen så får det i värsta fall bli en tågkrock bara det inte finns människor i bilen. I annat fall så är ju de här bommarna som ni kanske såg när de fälldes ner väldigt gungiga och svajiga. Vad jag menar det är helt enkelt att de är väldigt mjuka. Så att de är genomkörbara de här. Helt enkelt. Så skulle det vara så kan man forcera då så att man slipper få en incident med den där. En intressant grej det är också att nu blinkar det ju rött och det är ju ganska tydligt vad det vill innebära i alla fall för vissa. Däremot så finns det faktiskt inget grönljus på järnvägsöverfart och det finns en baktanke med det. Det här är alltså inte ett grönt ljus, det här är ett vitt ljus. Vad säger ett vitt ljus rent juridiskt? Ja, faktiskt egentligen ingenting. Vad man vill mena med det här det är att du ska inte lita på bomsystemet och bommarna utan se dig för. Skulle det vara grönt ljus då skulle de flesta uppfatta det som att det är grönt och bara köra vidare utan att kolla om det kommer ett tåg. Så att det är det som är poängen med att man har det på det här viset. Krysset överst betyder järnvägsöverfart och den extra vinkeln nedanför innebär helt enkelt att det är flerspårigt. Det kan vara 2, 3, 4, 5, 6, 7 olika spår. Så. Ja, då ska vi köra över järnvägen då. Start från vägkant. Så. Se oss för, inte lita på det här. Ni vet ju att kan man lita på SJ? Vilken järnväg. Och sen när man ser att det ser lugnt ut så sätter vi lite fart över. Så där ja. Så att ni får själva värdera om man kan lita på järnvägstrafiken. Jag tänker inte göra det. Jag gör det varken om jag åker tåg eller sitter i bil. Ja, här har vi nu en så kallad T-korsning. Här ska vi nu göra en trafiksäker vändning med den hjälp av den här. Och det gör vi bäst genom att hålla högertrafik. Och det gör vi genom att backa ut med den bortre vägkanten helt enkelt. Man kan göra en utsväng direkt, absolut. Men just det här att göra det så, för här är det ju trots allt trafik. Han får avsikt att svänga ju. Vänster blinker så kör vi ut mot den bortre vägkanten. Så. Och ut med den backar sen. Helt enkelt. Och som vid all backning, kolla vart du är på väg. Och det gör man bäst genom bakrutan. Och sen får man följa upp med sidospeglarna för precisionen. Så. Får vi vägmärke om, och då är det då att det är staket enligt vägmärke, varningsvägmärke för järnvägsöverfart med bommar. Flerspårigt, blinkar vitt, vilket inte säger någonting egentligen juridiskt. Det säger bara att det är i alla fall inte i rött. Varpå vi behöver kolla då om det ser lugnt ut. Från höger ser vi bra, från vänster lite sämre. Och när du ser att det ser lugnt ut så med fördel kan du sätta lite fart över så att du är får så kort tid som möjligt på järnvägsspåret. Ladda ner Trafiko-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan.
Klicka på länken i beskrivningen.